Jag heter Daniela Enqvist-Pra och jag har jobbat som platschef de senaste 4 åren. Men jag har jobbat med film sedan 92. De senaste produktionerna har jag jobbat som platschef på bland annat Fartblinda, på Hamilton och på Bonusfamiljen. När man jobbar på platsavdelningen så ser man till att alla tillstånd är på plats. Och när man väl kommer till plats så ser man till, man är ofta först på plats helt enkelt. Ganska ibland 1-2 timmar innan det övriga teamet kommer. Och ser till att allting fungerar för att det övriga teamet ska kunna jobba så bra som möjligt. Och vad gör man specifikt när man är chef över platsavdelningen? När man är chef över platsavdelningen så ser man till att alla ens produktionsassistenter och koordinator och det har förutsättningar och information för att kunna stödja teamet på plats när de till exempel kommer. När det gäller allting från parkeringar, var finns toaletter och uppehållsrum, var ska man äta mat och måste man till exempel kona av och koner för att kunna jobba säkert, kommer det kanske komma en kran på plats. Att man liksom, alla på den avdelningen ska vara helt informerade om vad som gäller den dagen. Och det gör också att efter att fadden har haft sin genomgång på morgonen med teamet så brukar det ofta vara platschefen som också informerar det övriga teamet om var allting finns. Och sen ska även en del av avdelningen också ha samma information. För ofta går man vidare och kanske jobbar på, om man är på flera ställen en dag så kanske man åker till nästa ställe eller förbereder nästa dags inspelning. För att vara en bra platschef så tror jag att det är väldigt viktigt att man också förstår och sätter sig in i vad alla andra avdelningar behöver för att kunna göra ett bra jobb. Att man är påläst och insatt och har kanske en liten backup-plan om man tittar på kommer det regna idag eller inte. Att man vet förutsättningarna för hur dagen kommer att se ut så att man också har en extra plan, för det kommer ofta hända och det kan ändras mycket under liksom en dags gång. Det är också ganska bra att vara stresstålig. Och det är lättare att klara stress om man är påläst och har haft en bra och nära dialog med de övriga avdelningscheferna. Ja, det roligaste att jobba med film är ju faktiskt att man är en del i den här processen. Och det är ju både att man får jobba som platschef är det kul. Det är mycket, det är både administration med mycket som sagt tillstånd och man jobbar med säkerhet och arbetsmiljö och tider och planering och så för sin avdelning. Sen att man också har en del och input i det kreativa och kan ha liksom lösningar som också påverkar det man faktiskt ser i bild. Ja. Det som har hjälpt mig mest med att vara platschef är att jag faktiskt har jobbat på praktiskt taget de flesta avdelningar som assistent och sett hur det liksom går till. Allt också från att lärt mig skriva manus och sen se vad ljud och foto gör till med klippt film och så. Det passade jag på att göra under mina utbildningar. Att jag försökte också se vad de andra personerna, alltså vad själva deras jobb innebär och vad krävs för att de ska kunna göra och leverera en bra produkt från deras avdelning. Och det tycker jag har varit jätteviktigt i mitt jobb, att då vet jag när jag kommer till en plats till exempel, oj nu, här är jag alldeles nära en väg, det kommer inte gå. Även om fotoregi skulle älska den här platsen så kommer det ändå bli problem, för vi kommer inte kunna använda den. Och det spar ju också mycket tid, eftersom tid är det som man har ofta minst av när man ska planera sitt arbete. Så då kan jag känna att jag gör ett bra arbete och kan ta bort många till exempel inspelningsplatser redan innan jag presenterar dem. Så att, om jag vet att de ändå inte kommer att kunna fungera för någon annan. Så att jag tycker att man ska försöka sätta sig in så mycket som möjligt och läsa på och också förstå hur hela processen går till och vad som liksom krävs på plats av alla. För det är väldigt viktigt. Det underlättar så mycket för en själv och framförallt då för andra. Och då känner man att då har man tid att lägga på andra saker för att kunna jobba framåt. Och det är det man behöver ofta. Som det är väldigt tajt om tid på inspelningsplats så behöver man ha mycket kunskap för att kunna jobba framåt på ett bra och säkert sätt.